Nu, mina damer och herrar, står vi samlade kring ett kungligt svenskt smörgåsbord. Smörgåsbordet är svenskarnas stolthet. Det är lika gammalt som Tutankhamons grav. Ja, inte det här som nu står vi vill säga. Jag menar idén eller sedvänjan. Nu hugger vi in, gubbar. Ja, ni behöver inte trängas. Det är ingen vanlig huggsexa det här inte. Det räcker gott till oss allesammans. Varsågoda, ta för er. Lilla pärlan väntar. Här är till, Pettersson. Iskall lika tätt till som du gillar så högt. Och där har du köttbullar, Blomgren. Det är ju din livrätt. De är ju särskilt gjorda för din del. Nej, gubbar, nu tar vi första nubbitan. Är någon som kan ackompanjera mig? Ja, det är sant. Det kan ju du, Isak. På pianot, ja. Vad ska det annars vara? Ja, det är inte nödvändigt förstås. Det går lika bra med dragspel. En gång ackompanjerar jag mig själv på munspel när jag sjöng den här visan. En futuristisk enkel sång jag sjungat vill för er. Men inte blir den sången lång, jag ser ni redan ler. Den sången mycket vacker är, refrängen den lyder så här. Helan går, sjung hopp, dra-la-la-la-lej. Helan går, sjung hopp, dra-la-lej. Och den som inte helan tar, han heller inte halvan får. Helan går, sjung hopp, dra-la-lej. Skål! Det där det var väl smasken det. Det smakar allt mumskille babba det. Ät av svamparna, gubbe. Förresten, ät vad ni vill. Ja? Vill du ha halvan alla redan? Nå, så kör för det då. Du menar att det är så mycket skrål framför varje nubbe så det blir långt emellan dem ändå? Ja, det kan du ju ha rätt i. Albin Hansson har setat vid tronen och geväret han haft i sin hand. Trots att hela den svenska nationen brukat skämta med honom ibland. Men från generalerna ner till korporalerna tyckte man att var Albin var bra. Så gör tjej och gajerna, även så malajerna, och trumpetarna blåsa tata. Nu för Albin syns på gatan, skinner i grabbar och ställ upp. Hela reventet ut för satan, koppar i pluton och tropp. Halvan går, sjung hopp, dra-la-la-la-lej. Halvan går, sjung hopp, dra-la-la-lej. Och den som inte halvan tar, är heller inte särskilt får. Halvan går, sjung hopp, dra-la-la-lej. Skål! Jag tror det smakar jag, så bor nog som drack ur en hel fettfärg jag lut. Vad hör jag? Lilla fru Blomgren fiskar. Du är inte alldeles för små smutta. Du ska tas på en gång, vet jag. Nå, smaka på lådorna nu, gubbar. Färsen, sa du. Nej, det blir för tätt med given, sa inhålen när han spelar kort med sig själv. Har du inte fått något smör, Svensson? Det sitter en stor klick där på Anton straff. Ta den du, och ta på den igen. Fjärran han dröjer från törstiga strupar. Redan vi fått oss på modiga supar. Men lilla färsen, du kära hjärteven, kommer du ej snart? Jo, jag kommer snart. Nöbben kan tagas på många sätt och vis. Den lägger sig kring hjärtat som ropen på en gris. Så skall helan tas, så skall halvan tas. Så skall helan, så skall halvan, så skall färsen tas. Nu tar vi färsen med andakt, gubbar. Och så fort han har runnit ner så säger vi alla gemensamt ta. Skål då! Ja. Jag tror den gick i galen strupe för det. Ja, du var för ivrig förstås. Du tyckte det var för mycket sång och för mycket omständighet innan du fick skälpa dig i den. Ja, det blir nog bra med det. Därför ett litet impromptu. Snubben gick ju förvisso misse. Han gick i galen strupe ner. Han gick den väg han själv visste. Den vägen går han aldrig mer. Nej, aldrig mer. Ja.
Ja, så det var den saken klar. Jag ser att ni blänger på flaskan, men nu får ni inte mer. Resten ska vi ha till kaffet och vattnet. Motboken går inte på så mycket som helst, må ni tro. Om jag har något hembränt, sa det. Ja, det kan jag svara både ja och nej till. Och är det någon som ovillkorligt smaka på oss, så får ni vara snälla och stänga av grammofonskivan först, så att vi inte får några onödiga vittnen.